God morgon! Idag så är det dag 2 i Danmark och klockan är 08.27 och det är onsdag den 19 juli. Och vi har redan hittat ett problem, att det rinner ut vatten från husbilen. Så jag vet inte var det kommer, det är med vattenpumpen. Alltså det är bara vatten som rinner ut från husbilen. Så det är lite pinsamt för det är lite hus här. Men som tur så är det precis en brunn här så. Ja, men nu har vi tänkt att vi skulle ta en liten promenix, eller ja, en liten promenad. Bara titta lite sånt där, skönt. Jag hörlurar så att dagen blir bättre. Jag blir gladare, jag har en bra musik och går lite. Och jag har sminkat mig redan, som ni ser. Puder, concealer. Jag ska bara lägga mascara på sen. Annars är jag klar och sen har jag bara på mig en flawless hoodie, för det är kallt här faktiskt. Och sen mjukisbyxor och skor. För det är ganska kyligt nu på morgonen. Och natten var ganska bra, det var bara att när någon rörde sig i husbilen så alltså rörde sig hela liksom när man låg. Och så när man vaknade var det svinkallt så. Men det gick i alla fall bra att sova. Men nu har vi upptäckt att det rinner vatten från vår vattenpump. Alltså rent vatten så. Ja, men det är det vi ska göra nu, är att ta en promenad. Okej, nu ska vi åka iväg, men då kan jag visa min outfit. Först har jag bara en sån här rosa kappa på mig och en röd crop top som ser ut så här, och sen bara ett par blå jeans, och sen har jag bara tänkt att ha de här rosa skorna. Så är jag klar med min outfit och sen solglasögon på det, och då kommer det säkert bli jättevarmt. Okej, nu är planen att vi ska åka båt och mamma kan också vara med, och så här är liksom utsikten med vattnet. Så vi ska gå på en båt och typ titta runt lite och sånt där. Jag vet inte vad händer med ljuset nu, men... Ja, det är planerna som ska hända nu. Hallå, var ska vi sitta? Vi har gått av båten. Nu ska vi åka med en ångbåt istället. Okej, nu har vi hoppat av båten och vi ska gå och äta någonstans, och så vi är liksom i stan nu liksom. I stan? Stan, eller vad man ska säga.
Sikeboy. Sikeboy. Okej, okay, jag tog någon sallad. Och Ebba, vad tog du? En någon burgare. Och du gjorde... Så nu ska vi äta. Okej, okay, så nu har vi kommit tillbaka till husbilen. Och nu sitter jag och äter lite godisbilen. Sa jag det? Ja, du sa godisbilen. Godisbilen? Sa jag godisbilen? Jag måste ta om det. Husbilen. Nu har vi kommit tillbaka i husbilen. Och nu sitter jag och äter lite godis. Och jag tänkte att jag skulle sitta och redigera lite. Och nu tänker min lillsyrra att testa någon. Filmen. Någon dansk. Visa. Något dansk godis som hon tror det är. Det stod faktiskt. Oj. Det ser ut så här. Och sen är det en klubba. Skaffa här. Det är någon snabb... Nej, det är någon vätska. Det här ser inte ens gott ut. Okej, nu vet jag inte hur länge sedan sist som jag vloggade, men jag har, min familj och mammas kompisar, man ska säga, vi har bara ätit lite och bara pratat massor och sånt där. Vad tänker jag säga nu? Klockan är 21:41 och ja, jag ska börja fixa mig att byta om till min sovpyjamas, ja. När jag ska sova och sen ska jag bara spotta tänderna. Min familj är och duschar av sig lite för att det har ju hänt någonting med våran husvagn. Som ni märkte från början på vloggen att det hade hänt någonting med vattnet och det typ läcker ut än. Så vi ska försöka inte använda pumpen, men vi måste kolla upp det. Men vill inte göra det liksom ikväll. Så... Ja, idag så har bara varit en vlogg. Vi har åkt till... Eller åkt båt. Och det var faktiskt jättemysigt. Och jag vet inte, det tog typ lite mindre än 3 timmar. Ja, men det var mysigt. Och jag har ganska mycket där material som jag filmat därifrån. Ja, så som planerna är att jag ska starta en ny vlogg. Den tredje dagen blir det. Och då ska vi nog... hitta på någon lite grej i Danmark och sen be oss till någon annat land. Och där kommer ni få märka om den tredje dagen på vloggen eller på den fjärde. Jag vet inte hur det blir än. Vi har inte planerat den med familjen och sånt där. Men jag tror jag tänker ska säga hej då nu från vloggen. Och säga godnatt. Och ja, en väldigt mysig dag var idag. Och ja, jag vet inte vad jag ska säga. Men ja, jag hoppas ni kommer sova gott och... Ja, nu är det andra natten i husbilen. Och som sagt så jag sa ju i förra vloggen när jag skulle avsluta. Hoppas det inte blir för varmt, för fuktigt och för kallt. Och ja, det blev för kallt. Men det var ganska skönt idag, men det var lite kallt på morgonen. Men nu får vi hoppas att vi inte öppnar för mycket fönster så att vi kan sova så att det inte blir för kallt. Eller så blir det istället varmt. Men jag hoppas ni gillar den här vloggen. Och det här är andra vloggen i Danmark. Och jag är faktiskt väldigt, väldigt glad. Och så är jag faktiskt, jag tycker det är så jävla mysigt liksom i husbilen. Det är så städat man. Skit i det. Ja, men jag hoppas ni kommer sova gott och... Ja, ni får ha det så himla bra till om när ni kommer se den på morgonen eller på middagen. Jag menar. Men ni får ha det så himla bra så syns vi i nästa vlogg. Och glöm inte att titta på den tredje vloggen som kommer komma upp. För det kommer komma riktigt cool grejs. Så ni får inte glömma bort att titta den tredje vloggen. För att jag är så himla taggad på det. Det ska bli mycket, mycket filma och foton. Så ja, det är bara lite snyggt pip på det. Men ja, jag hoppas ni gillar den här vloggen. Så syns vi i nästa video. I nästa vlogg. Tredje vloggen. Men ni får ha det så himla bra. Så hejdå!